Jag ska rensa min garderob idag. Och som ni kan veta så är jag precis utav mitt rum. Eller det var kanske en månad sedan. Ja, ni kanske vet att jag är färdig utav mitt rum. Och då skaffade jag min garderob. Som just nu har blivit lite kaosig. Och jag har alldeles för mycket kläder. Det får inte plats. Här ser ni. Massa väskor på båda sidorna. Sen är det kaos här nere. Och kaos här. Det jag tänker är att jag ska göra idag är att jag ska rensa ut kläder jag inte använder. Som är för stora. Eller som jag bara inte använder och ska sälja. Och sen har jag även en garderobsdel till här. Med massa kjolar och jeans och sånt. Och liksom, jag använder verkligen inte allt detta. Så jag ska helt enkelt rensa. Så om ni då ser något som ni tycker är fint kan ni gå in på min Tice. Den heter Matilda Beer. Och den finns i beskrivningen. Jag tror den är länkad. Eller så står bara mitt namn så ni kan söka på det. Jag hoppas den här vinkeln blir bra. Men vi börjar med den här stora delen i alla fall. Och vi kan börja med väskor. För att nu, jag ska ta förebild. Här är då före. Jag behöver verkligen rensa ut sommarkläder och så. För att det kanske ser ut så sommar ute, men det är inte sommar, det är jag ser allt. Väskor, jag använder, jag gillar de flesta här tror jag. Den här kan jag nog rensa bort. Jag kommer inte använda den här väskan, den är väldigt fin. Den är för Shein, men jag kommer inte använda den. Så det är bättre om jag säljer den. Och jag har aldrig använt den heller så. Det kommer aldrig hända. Dessa två är jag osäker på också. Aldrig använt den här och jag vet inte när jag skulle få för mig att använda den. Så känns det lite konstigt att komma med den här till skolan eller vad jag. Så den här säljer jag nog. Och den här kommer jag inte få användning för heller. Ser ut så här. Jag har typ en likadan som jag gillar mer. Så den här tycker jag att jag bara håller istället. Kommer inte använda. Alltså den här typ. Jag vet inte ens varför jag köpte den. Jag tyckte den var fin. Eller jag har alltid tyckt de här är fina. Och jag tycker inte om de är fina. Men jag använder ju inte silver. Jag använder ju guld. Så jag vet inte. Och jag tycker inte om att blanda det så mycket. Så den kommer jag inte heller använda. Den får jag sälja. Och den sista väskan som jag inte ska behålla är den här. Jag har redan tre svarta väskor. Och de andra två gillar jag mycket mer än den här. Så jag kommer aldrig välja att ha på mig den här. Då är det de grejerna än så länge som jag inte ska ha kvar. Alla byxor som är här gillar jag ändå. Eller det kan vara typ dessa kostymbyxor från NKD. De är typ lite stora. Och därför använder jag dem heller aldrig. Men ni får se. Jag lägger dem i en testarhög. Jag gillar verkligen färgen på dem. Men jag använder bara aldrig dem. Annars så vill jag behålla alla byxorna. De flesta är nya. Är det här fint? Alltså det ser väldigt långt ut. Jag får lägga det i testhögen också. Jag vet att jag använder det någon gång. Den här tar jag från Olivia ska dra på. Hon vill inte ha den längre. Det är bara en vanlig sån här vit stickad. Men jag har aldrig använt den sedan dess. Så jag lägger den i testhögen också. För jag vet inte ens om jag är fin än. För jag har inte testat den. Jag älskar, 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 älskar. Kommer jag liksom använda den här? Jag har visat upp det i någon video. Eller så är någon outfit inspo typ. Men jag vet inte, jag känner mig inte bekväm i den här. Så den lägger vi testar höger. Och de andra grejerna vill jag nog behålla. Men nu vet jag inte om jag vill plocka undan lite sommarkläder. Jag har massa bikinis här nere som jag kan plocka undan. För alla bikinis behöver jag inte nu för jag kommer inte vara med. Men jag behöver ändå spara någon här nere. Eftersom att annars jag ska ha dem liksom. Typ när vi bara gick ut sen något. Okej, den här var jag så taggad på. Det är en vanlig rosa skjorta som är från Shein. Och jag visade aldrig upp den i min senaste haul. För den här kom i ett paket senare liksom. Alltså det var inte med det. Så jag glömde bort att jag hade beställt det där. Men den är väldigt stor. Och jag vet inte när jag ska använda den. Jag kanske ska spara den typ och ha. Kanske när man är utomlands. Och ha typ en bikini under eller något. Men jag får testa den. För, alltså vi har inte ut honom på ett tag nu, men jag tror den kan vara snygg. Det här är ett vanligt rosa linne, men det ska jag nog behålla. Alltså det här är min nya favoritfärg. Jag har ju verkligen fått in mycket rosa här då.
Det syns inte så mycket nu, men det är mycket tvätten. Den älskar den här. Alltså jag vet inte riktigt. Jag testade den en gång för att jag skulle ha på mig den. Men jag känner mig verkligen väldigt osäker. Jag tycker inte jag passar den här, för så är den lite stor. Så den ska jag nog testa. Och här är den likadan, fast som är i två olika mindre. Och den här, alltså jag använder den ganska mycket. Men jag tycker inte, jag gillar inte färgen. Alltså den är typ lite bajsbrun. Vi får testa. Alltså den här är verkligen jättefin, men kommer jag använda den här frågan? Alltså den är väldigt speciell, men jag tror inte jag kommer använda den. Jag har ju inte använt den sen jag köpte den liksom på hela sommaren, så jag kommer säkert inte använda den någon gång. Okej, men jag tror ändå jag vill behålla det mesta som är kvar. Kanske inte den här. Alltså jo, jag behåller ändå den här lite till, för jag kanske använder den. Okej, det gick ju väldigt snabbt. Jag kommer nog inte rensa av så mycket i den här videon, men... Jaja. Jag har här nere en hel sån här. Full med bikinisar. Och den är liksom helt dammig. Och det här är bara bikini under delar. Förresten, jag har inte annan sån här med bikini över delar. Så jag snabbspolar när jag rensar igenom den här, för att jag tror inte det är så mycket jag vill behålla. Jag har rensat allt. Jag känner inte att jag vill filma när jag rensar ut, alltså under här och så. Men det har jag gjort, och sen har jag bossat ut allt damm på golvet. Och här är en hög med allt jag ska sälja. Och sen har jag även en hög här borta. Och där är allt som jag ska upp på vinden med och lite så. Sen är jag hög till Olivia, som liksom inte grejer. Det är gott att sälja de grejerna. Jag ska i alla fall lägga in allting här nere igen. Och sen tar jag andra delen av garderoben. Nu ser det ut att ner. Det ser dock lite kaos ut fortfarande. Jag tänker att jag ska färgsortera väskorna. För nu hänger det väldigt kaos här. Så jag ska sortera dem igen. Och det här är en kedja till en väska som jag tar bort med sparen ifall jag vill ha den längre än någon gång. Jag vet inte hur jag skulle färgsortera dem, så jag bara... Jag hängde dem lite random nu. De här krokarna var liksom... Ja, så den hänger där nu. Och sen är det dubbla här. Och jag får inte loss dem. Alltså de sitter stenhårt. Så jag fattar inte ens dem. Ja, nu fick jag loss. Jag kan liksom inte förstå riktigt hur de kan loss. Perfekt. Då är vi klar här inne. Nu tar vi då den här delen. Och... Jag tror jag ska rensa bort lite kjolar. Alltså typ sådana här korta kjolar. Som jag kan ta upp på vinden. Men de längre kjolarna, som den här kanske, kommer jag behålla några av. För att jag tänker att jag vill ha typ långa kjolar med strumpbyxor. Det tror jag kan bli bra. Men jag vet inte. Men jag får lägga det på... här vid sidan, för att jag måste vika in om allt. De här kjolarna har jag använt så mycket i sommar. De här sidenkjolarna, jag har en blå, en brun och en rosa. Jag älskar dem. De är från Chiquel. På den här översta hyllan har jag typ alltså sovkläder och lite toppar som jag använder. Den här ska jag tvätta. Nu är jag faktiskt snart klar. Alltså det här gick ju assnabbt. Men jag faktiskt har stött mer än vad jag trodde. Alltså den här högen blir väldigt stor. Men alltså det är väldigt mycket som jag bara har och tror jag kommer använda. Men jag får se lite. Jag kan ta tillbaka något från den här högen. Jag ska sälja också. De här byxorna är jättefina. Men de har jag klippt av och har krympt så här i längden i tvätten. Så de får nog sälja tyvärr. Nu är jag klar
med utrensningen. Det ser kaos ut. Men här är högar. Den och den ska vi hålla. Och sen den där högen där är sälja. Och där ska upp på vinden. För det är typ bara sommarkläder där. Så jag ska vika in. Shit, så mycket grejer som var i de här hyllorna. Alltså det såg inte ut som att det var så här mycket liksom. Kolla på den här högen. Allt det där ska in i de där lådorna. Så jag ska lika in allt det nu. Och sen tänker jag att jag ska ta lite bilder på kläder som jag ska lägga upp på Thais. Min kamera stängdes av, men jag har i alla fall lagt in här nere träningskläder och mjukiskläder och sån här jeans. Det är typ inga kvar nu eftersom jag rensade utan pressa. Och sen här ska jag lägga typ tjocktröjor. Ja, typ det. Och överst blir det mjukiskläder och typ toppar. Jag vet inte riktigt, jag är inte speciellt, men jag måste höja min kamera. Min kamera kommer dö när som helst. Så jag ska sätta den på laddning. Och sen ska jag ta bilder på allt det här. Till min Thais. Och sen ska jag visa hur det blev i garderoben. Alltså det, jag vet inte om ni kommer se så mycket skillnad. För att det var ju inte jättestökigt innan. Men jag har ändå fixat i ordning. Och det känns riktigt skönt. Och så här, har lite mer plats. Och så. Ja, jag kommer i alla fall tillbaka. Sen när jag har tagit bilder på till allt. På allt. Till min Thais. Jag är äntligen klar. Jag har sett bilder till allt min Thais. Jag har plockat i ordning allt. Lagt alla grejer jag ska sälja i de här lådorna. Jag har tagit bild på allt. Jag har dock inte lagt upp det. För jag tänker att jag ska vänta lite sist när videon kommer upp. Den här videon kommer upp på en torsdag. Eller söndag tror jag. Och då vill jag ändå att det ska finnas kvar liksom. Inte för att jag tror jag kommer få allting sålt direkt. Men då om ni ser den här videon så vet ni att det ligger uppe på min Thais. När den här videon är uppe. Eller så kommer det upp samma dag. Så när videon är uppe så följ mig där så kommer ni kunna hålla koll liksom. Nu ska vi se i alla fall efterbilderna. Hur min garderob ser ut efter. Som ska jag lägga under. Eller lägga de här under sängen. Här är då efter. Alltså det är mest skillnad typ här nere. För det var verkligen kaos här nere. Och jag har ändå försökt få lite ordning. Och sen har jag rensat ut lite. Så ni ser ju hur mycket kläder jag har på den här galgen. Så är man kan ju liksom inte bläddra mellan dem. Utan det är verkligen proppat. Och här har... Alltså det är så lite grejer här nu känner jag. Men så skönt verkligen. Så nu tänker jag att ni kan se före bilderna och efter bilderna. Så efter varandra. Så kan jag se om det är någon skillnad i alla fall. Ja, detta var för allt för denna videon. Jag hoppas ni tyckte den var helt okej rolig. Ni brukar säga att ni vill ha typ rensar videos som är alltså min garderob eller mitt rum. Och typ sånt. Så jag hoppas i alla fall att ni gillar den och att det syns i min nästa video. Kanske en vlogg, jag vet inte. Puss och kram, hejdå!